Hej allihopa och välkomna till min nya video där jag visar upp alla möbler från Stadsliv. Så jag börjar och kolla igenom byggläget och jag bara älskar de här dörrarna att man kan byta mönster och man kan byta färg och jag tror att de här kommer jag använda jättemycket. Och den här dörren, den är också cool. Jag gillar att den finns i guld för jag tror inte vi har någon gulddörr tidigare så det kan vara jättehäftigt att använda. Här är även samma dörr som den första, bara att jag visar den igen, för den är lite mindre till de mindre väggarna, helt enkelt. Här är också fönster som matchar med de första dörrarna som jag visar och de finns även i flera olika mönster och färger och även bara som vanliga fönster. Sen har vi fått såna här skyltar och de finns på byggläget på takdekorationer, så jag antar att meningen är att man ska sätta dem på tak. Kanske uppe på lägenheterna eller på ett penthouse eller någonting. Här känner jag också lite pelare och jag älskar den här pelaren som jag visade nyss. Väldigt modern och i väldigt många häftiga färger. Sen går vi vidare till staketen. Och jag visar inte upp alla färger på allting så ni får väl undersöka lite själva sen om ni spelar eller om ni har sett det på någon annans video. Men jag visar upp några olika alternativ som ni kan se här. Och ja, den här trappan är inte ny, men det finns ett nytt trappräcke som jag ville visa. Det är det här. Och jag gillar verkligen hur det ser ut. Jag tycker det var jättefint. Sen går vi vidare till lite pooldetaljer. Och vi har den här som är en fontän man kan ha mot väggen. Och jag bara älskar den här. Den kommer bli jättehäftig att kunna använda. Både inne i huset och kanske ute i gården och sånt där. Här har vi en liten fontän som jag också tycker är väldigt fin. Den ser väldigt så här kulturell ut. Jag här förlänger bara väggen för vi ska visa lite tapeter också. Och vi har inte fått jättemånga tapeter som är nya men vi har några stycken i alla fall. Och det är de här. De är kanske inte jätteolika från vad vi redan har men det är lite nya färger. Jag tycker de ser lite äldre ut, lite mer slitna ut. Och ja, jag gillar dem verkligen även fast de ser lite slitna ut typ. Och de där randiga tror jag kommer använda en hel del. Så har vi lite olika murtapeter och stentapeter, eller vad det nu heter. Vilket alltid kan vara bra att ha. Vi har fått några nya golv och först ut är en sån här matta. Och jag gillar inte riktigt de mattorna vi har, men de här mattorna tyckte jag faktiskt om ganska mycket och jag kanske kommer använda den någon gång. Det ser lite ut som den mattan vi har, fast lite mer sliten där också. Så jag vet inte om det är tänkt att man ska ha dem i någon så här billig lägenhet eller någonting egentligen kanske. Jag gillar även de nya trägolven. Det finns ju väldigt många olika färger. För jag tror de trägolven vi har nu är mest i naturliga färger. Så det var jättekul att vi fick i lite flera färger där också. Och nu kommer vi till möblerna. Och äntligen så har vi fått några nya sängar. Vi har ju typ inte fått någon ny säng alls förut. Det är väl bara det där campingpaketet. Nu fick någon så här campingsäng typ. Men nu har vi egentligen fått. Och de här två sängarna i mitten ser väldigt lika ut. Men jag tror att en av dem är begagnad och den andra är ny. Så en ser lite mer sliten ut. Och jag tror att det också finns i de mera gamla lägenheterna typ. Sen vidare till stolar och fåtöljer. Och vi har fått väldigt mycket nya stolar och fåtöljer. Vi har redan mycket stolar i spelet men jag gillar faktiskt att vi fick många nya för jag har inte direkt någon favoritstol i spelet. Alla är ganska så här neutrala stolar typ eller om man ska säga eller så är de väldigt annorlunda så jag tyckte att det var jättebra att vi fick lite flera. Och jag bara älskar att det är väldigt så här kulturella, jag tror det heter så, mönster på dem och lite så här mer annorlunda mönster. Och även att det är blandat med moderna grejer. Och den här soffan, eller vad det är, gillar jag verkligen. Jag kommer att använda den väldigt mycket i mina byggnader. Ja, så fortsätter vi med lite bänkar och sånt. Den här bänken gillar jag också verkligen. För jag tror att det är en bänk i alla fall att man ska kunna sitta på den. Men att det är förvaring där under också. Här kan ni se den här köksbänken, det är också, den har vi med i basegamet men den här är en begagnad sån så den är lite sliten. Och jag tycker det var ganska kul att de gjorde lite slita grejer som man kan ha i de dåliga lägenheterna eller de billiga för då kan man verkligen få känslan av att det är verkligen billigt och dåligt där. Sen har vi lite nya bord och jag trodde det skulle vara spegeleffekt på den här men jag såg ingenting så jag vet inte om det är blått bara för att himlen är blå.
och att det är spegeleffekt eller om det inte är det. Jag gillar också verkligen borden som har lite glas i mitten, jättesnygga tycker jag. Och alltså de här borden var så snygga, jag tror det kommer bli mina favoritbord härifrån. Jag gillar även det där lilla skrivbordet som man kan klämma in i ett hörn någonstans. Jag vet, ibland när jag gör barnrum så brukar inte jag få plats med ett vanligt skrivbord. Men jag gillar ändå att ha ett skrivbord i barnrum så de kan sitta och göra sina läxor där. Så det där skrivbordet kommer jag verkligen använda jättemycket. Sen har vi en hylla här och jag gillar den. Den ser ganska modern ut och den finns i väldigt många olika färger. Och den är lite annorlunda än bara en vanlig rakhylla, så det kan vara kul att använda. Där har vi en liten bänk, ett väldigt modernt handfat och här är en ny grej. Det är såna här robottoaletter. Jag tror de kan typ städa sig själva och så att de kan prata och sånt där, vilket är väldigt häftigt. Jag gillar även de där rödguldiga duscharna. Det är en väldigt speciell stil. Det ser typ ut som någonting en rik ung pojke eller rik ung man kanske man ska säga skulle kunna ha. Och jag tror det kan bli kul att använda. De där fyrkanterna med linjer runt om, det är såna här målargrejer som man kan måla grejer i. Och garagedörrarna är inga riktiga garagedörrar, utan det är också så att man ska kunna måla typ graffiti och sånt där på. Och jag gillar att vi fick typ låtsas garagedörrar ändå, för det kan vi låtsas att det är garagedörrar när man bygger hus. Och jag älskar de här två bubbelmaskinerna. Vi fick ju typ som i Sims 2. Och jag verkligen älskar att spela med dem. Och nu har vi dem äntligen igen. Så jag kommer definitivt sätta en sån i mina lägenheter på Sims 4. Ja, Sims 4. Och det kommer bli jättekul att använda dem. Jag har för mig i Sims 2 att, att simmarna typ börjar flyga när man använder dem ibland. Så jag hoppas att de kan göra det i Sims 4 också. Här har vi sådana här politikpodium eller vad det heter. Som politiker kan stå och prata vid. För politik är ju en ny karriär i spelet. Så jag vet inte om de kan ha det där podium i sin lägenhet och öva på politik, eller om man kan sätta dem på någon annan plats kanske där de kan stå och prata. Eller om de kanske till och med kan ha med sig dem med väskan eller något att prata. Jag vet inte riktigt. Vi fick också en liten keyboard, vilket jag tycker är jättebra, för pianonen som vi har i spelet nu är ju väldigt stora och klumpiga. Så nu kan man ha det där lilla keyboardet istället och ja, simmarna kan ändå bli bra på piano. Här har vi några av alla tavlor och i efterhand så önskar jag typ att jag gjorde en egen vägg för alla tavlor så man kunde se dem bättre. Men ni ser i alla fall att det är väldigt många olika tavlor. Tyvärr så har de inte gjort att det är olika swatches på tavlorna, utan de har typ gjort en sorts tavla på liksom på en tavla. Så det blir väldigt mycket olika tavlor helt enkelt. Jag tror inte att jag visar exakt alla tavlor heller. Men jag visar i alla fall typ de flesta. Vi har också de här väldigt extremt stora tavlorna och ja, de sätter jag här borta istället för att kunna få plats. Ja, så ni kan se lite olika mönster här och jag tycker de är jättehäftiga. Det kommer jag verkligen använda i när jag bygger typ så här stora rika hus eller stora rika lägenheter. Vi har dem även i mindre tavlor som jag sätter ut så här. Sen kommer vi vidare till speglarna. Och jag älskar verkligen den här spegeln som jag satt ut nyss. Den är också väldigt kulturell och jag älskar att de har blandat kulturellt med modernt. Och jag gillar verkligen de nya gardinerna också. Det är bara så här vanliga simpla gardiner med häftiga mönster på, vilket jag verkligen har saknat i spelet. Och sen lite dekorgrejer. Jag älskar den här krukan jag satte framför spegeln. Och sen även sådana här som man kan ha ute i trädgården eller om man gör en allmän tomt eller någonting. Väldigt fina såna här lampor och sånt där. Jag önskar att vi hade fått typ såna där lampor och grejer som hänger utan själva pelarna, för det hade kunnat vara häftigt att satt på kanten av hus, men det fick vi inte, så man får väl använda med pelarna. Jag älskar det där elefantbok stället. Väldigt snyggt tycker jag. Och så har vi fått massa olika mattor och konstiga grejer. Jag vet inte. Jag tror det är något så här rosenblad som jag la ut. Och så har vi även de här mattorna. Den där runda med, som är lite annorlunda. Och den här som ser väldigt häftig ut. Ja. Och de här, det ser ut som liksom fyra små mattor. Och jag älskar det här lilla moderna eldstaden. För de vi har nu är ganska klumpiga och stora. Så det är så här ganska bra att ha ett litet.
Här hittade jag lite mera väggdekorationer som jag bara satte inne på väggen där det fick plats. Även lite såna här skyltar. Och de är väl tänkt att man ska kunna använda om man bygger kanske nattklubbar och sånt där mer än på ett vanligt hus. Eller typ om man gör kafé eller någonting. Det var en till garagedörr som hade färdigt mönster. Så jag antar att man inte kan rita på den utan att den kanske bara är om man vill ha en garagedörr som dekoration eller någonting. Och så lite mera stora skyltar som vi sätter upp här borta. Och där är någon dekoration och här är någon till dekoration som ser väldigt lyxig ut. Lite små grejer och ja, den här gäller också verkligen som man kan sätta typ som en avdelare inne i en lägenhet eller hus. Den tror jag kommer använda mycket. Här var lite konstiga gardiner. Jag tror att det stod att det var någon sorts avdelare. Jag vet bara inte riktigt var man skulle sätta dem så jag tror inte jag kommer använda dem jättemycket. Men det kanske passar jättebra till någon byggnad. Kanske om vi ska bygga något slott eller någonting. Då tror jag de hade varit jättekul att använda. Här var också en sån här som är lite som den där spegeln. Men ja, det är ingen spegel. Det är väl lite olika avdelare helt enkelt. Här är lite stenar som jag tycker ser ut som gravstenar. Men jag tror inte man ska använda dem till det. Utan det är nog någon sorts dekoration. Och jag älskar de här små ljusen som jag satt ut här. Jag tror jag kommer använda dem jättemycket. Både den med pelare, ljus typ. Och den med så här små blommor. Väldigt söta. Även en väldigt stor lykta och lite golvlampor. Här har vi också taklamporna som jag sätter ut här. Jag visar inte flera färger på dem men allt finns såklart i olika färger. Här gör jag i alla fall en ny vägg för jag hittar lite mera väggdekoration. Den där var väldigt fin tycker jag. Jag vet inte om det var en lampa eller om det bara var en vanlig dekoration. Även lite nya utelampor och sen en jättestor sån här böjd tv. Jag tycker den är jättesnygg, även en böjd dator. Och de två kommer jag nog använda väldigt mycket också när jag bygger. För att de var skitsnygga helt enkelt. Jag satte även ut lite nya stereor där som ni ser. Och jag gillar att vi fick nya stereor. För jag tycker de vi har nu inte är så jättefina. De ser lite klumpiga ut och så. Så jag tycker det var bra att vi fick en ny. Vi behöver bokhyllor och garderob och byrå. Vilket jag tycker var skitsnygga allihopa. Jag satt även ut en sån här spis och kylskåp som är begagnat. Så lägenheten kan se riktigt sliten ut. Jag gillar den där toaletten som har ett öga på sig. Den ser verkligen annorlunda ut. Den ser ut som någonting man skulle ha på en allmän tomt. Som kanske ungdomar har kommit och målat toaletten så där. En liten karaoke-station tror jag det är där. Lite dekoration. En typ fruktskål med bara gula frukter i. Lite mera små dekorationer. En gul lampa, en penga med väskar i. En väska med pengar i menar jag. Och en sån här lampa med häftiga mönster på. Jag bara dubbelkolla här så att jag inte har missat någonting, vilket jag inte har. Så detta var allt man får med i paketet, vilket jag tycker är skitmycket. Och jag älskar verkligen alla grejer man fick. Jag tycker att det var jättefina saker och jag tror jag kommer använda ja, det mesta väldigt mycket när jag bygger hus och spelar och sånt där. Men kommentera gärna vad ni tycker om det här, om alla möbler och bygggrejerna här nedan. Så ses vi snart igen. Hejdå!